Jag har bestämt mig för att köra Ironman i Kalmar i augusti nästa år. Det var länge sedan jag hade ett konkret triathlonmål. Och nästa sommar fyller jag 45. Så att det blir en H45-satsning som jag precis har påbörjat. Jag har tränat under några veckor nu med det här fokuset. Och primärt för mig just nu, det är att få en bra löpbas. Löpningen har varit min styrka och det är där jag försöker lägga en bra grund nu. Det är också där som jag känner att jag har tappat mest. Jag har inte sprungit speciellt mycket specifik, tydlig distanslöpning under ganska många år. Jag har ju sprungit naturligtvis, men inte på det sättet som jag gjorde som triatlet. Jag har haft en del problem med baksida lår och rygg. Och vägen för mig att få tillbaka mycket av min löpförmåga, det är att springa mycket i skogen, att springa mycket på de spår och de leder i Borås primärt som jag gjorde under min 15-17-åriga långa elitkarriär. Så att just det här att inte fokusera på att springa speciellt fort, jag har noll prestige när jag tränar just nu, det får gå hur långsamt som helst. Det som är viktigt i skogen, det som är viktigt i terrängen, det är att få snabba fötter och att utveckla bra löpstyrka. Så att backa upp, backa ner, lite asymmetri, lite studsa runt, många höjdmeter, komma ut och få hög regelbundenhet. Fryser de händerna! Sen ägnar jag också mycket tid på gymmet. Och samma sak här. Det är inga jättevikter och det är inte det som jag tränar för att bli generellt stark. Jag har jobbat mycket med generell styrka, men nu jobbar jag med specifik styrka. Jag har ett antal övningar för att hjälpa mig i mitt triathlonfokus. Det handlar mycket om att stärka sätet. Det handlar mycket om att låta knän och fötter röra sig åt samma håll. Så, och framförallt handlar det också om att säkra upp ryggen i väldigt många av övningarna som jag gör. Så att jag är på gymmet nästan varannan dag. Och jag kör bålövningar, jag kör lite överkroppsövningar. Och sen så kör jag de här övningarna med stång som faktiskt är lite svårare än vad man kan tro. Åtminstone om man ska göra dem korrekt. Och så är det ju med gymstyrka. Det handlar ju väldigt mycket om utförandet mer än att bara liksom kunna forcera vikten framåt och uppåt. Så ni kommer kunna följa oss i den här vloggserien. Vi är bara i början av december. Det kommer komma mycket mer och mycket hårdare och mycket jobbigare träning längre fram. Häng med oss!